20 ger ett exempel på ett rationellt uttryck som inte är definierat för x är lika med 1. Så har vi, ja, direkt nu då har vi x upphöjt med 1. Alltså x är lika med 1, så har vi, så drar vi båda led med 1. Har vi x upphöjt med 1 är lika med 0. Det betyder för att en funktion, eller en inte funktion, rationellt uttryck blir definierad, den här nämnaren får inte vara 0. Så det är redan där. Och det finns en till krav, och som har värdet 1 då x är lika med negativ 2, så har vi x är lika med negativ 2. Om vi har p av x då är lika med det där med x, det där x så tar jag med 1 är lika med 1 när x är lika med 2. Så om vi har x subtraherar med 2, eller adderar med 2, det där med x subtraherar med 1 är lika med 1. Uppgift 20. Ge ett exempel på ett rationellt uttryck som inte är definierat för x är lika med 1 och som har värdet 1 då x är lika med negativ 2. Nu ska vi titta p av x, så där dividerar med q av x. Och kravet här, för att den ska vara definierad, kravet är q av x får inte vara lika med 0. Så det vill säga, om jag har q som är x minus 1, alltså när x är lika med 1, då har vi x minus 1 är lika med 0. Så det får inte vara så. Så, men frågan är, som inte är definierat, det betyder, det är den som vi ska ha som q av x. X minus 1. Uppe är, vi ska tänka att den här hela den här, p av x, nu där med x subtraherar med 1, ska vara lika med 1. Vi ska tänka på det. Som tänker jag att 3 multiplicerar med negativ 2, alltså x är lika med negativ 2. Nu där med negativ 2, adderar med a subtraherar med 1. Så tittar jag ska göra så här. Tittar jag att det ska vara 1. Så är det negativ 6. Det där var negativ 3. Just nu jag har negativ. Jag har positiv 2. För att få bort den så jag har minus 3. Ja, plus 3 menar jag. Plus 3. Nu är det 1. Så om jag skriver den så har jag 3x. Adderar med 3. Dividerar med x och det här med 1. Det här är min första exempel. Bestämmer jag att jag ska ha 5 då till exempel. Multiplicerar med negativ 2. Dividerat med negativ 3. Här är negativ 3 som vi har gjort där. Just nu jag har 10. Jag vill ha 3 bara, negativ 10. Så där är jag det med 6. Nej, 7. Förlåt. Och där är jag det med 7. Så har jag negativ 10. Och där är med 7. Dividerar av negativ 3. Det är positiv. Så här kan jag skriva en annan exempel. 5x. Och där är med 7. Dividerar av med x subtraherar med 1. Det är en annan exempel. Er bok har också en annan exempel. Som vi försöker att vi ska vara 2 då till exempel. Vi tittar på er bok. Multiplicerar med negativ 2. Dividerar med negativ 3. Just nu har jag negativ 4. För att få negativ 3 så adderar jag det med 1. Nu är det okej. Okay. Det är lika med 1 nu mer.
är redan. Så har jag 2x och därmed 1 dividerar med x och därmed 1. Kan vi kan hitta kanske också om ni vill ha, har vi haft 3 redan där? Vill ni ha 4 eller 10 kanske? 10 multiplicerar med negativ 2, dividerar med negativ 3. Just nu är det negativ 20, så vi behöver 17, så det blir 1. Så det blir, någon ringde, så det är 10 multiplicerat med x, och därmed 17, dividerar med x och därmed 1. Då har jag 1, 2, 3, 4 som jag har gett er som exempel nu då. Det finns många som ni kan använda.